Ja, god kväll allesammans och varmt välkomna till kvällens sändning i Vision Sverige. Idag är det torsdag den 25 maj och vi har en mycket spännande och intressant kväll framför oss. Så jag hoppas att du ska känna dig både intresserad, inspirerad och glad av det du får lyssna till. Så varmt välkomna att vara med oss den här kvällen. Vi börjar ju som sagt nu klockan 19 och håller på till 23. Så orkar du inte hela tiden sitta stilla, så upp och rör på dig, ta något att dricka och känn dig fri. Men var med och lyssna till det budskap som du får lyssna till. Vi kommer ha intressanta gäster. Vi har faktiskt Peter gånger två idag. Två stycken som har samma förnamn men olika efternamn. Den ena är Peter Ingestam som är ansvarig för Surf Church. Och det kommer han att få berätta lite grann vad det står för. Och sen har vi en annan Peter Popp Lundbäck som står för musiken. Och han är då engagerad i Music Hands On och Love the Hood, så heter det. Och vad det står för, det får han berätta för oss sen. Så det här ska bli väldigt intressant. Och så har vi också Peter Ingersams dotter med oss som är ungdomsledare i församlingen i Valdemarsvik. Nej, i Vallersvik. Nu höll jag på att säga fel. Vallersvik är det. Och hon heter Milo. Och hon kommer också att vara med i programmet och ge oss ett vittnesbörd. Så det här blir en väldigt intressant och spännande kväll. Och kanske lite utöver det ni är vanliga, eller vana vid. Men det blir väldigt häftig och inspirerande musik som vi får lyssna till. Och jag kommer också göra en uppdatering utifrån de gåvor som ni skickar in. För det har ni också möjlighet att göra. Ikväll. Ni var med igår kväll och byggde vi på muren, Hemjas mur, och det kommer vi också göra under kvällens lopp. Så under tiden som vi varvar de här så kommer vi också att känna liksom att du får vara med och vara delaktig i det här programmet. Och som vanligt, var med och bidra med din gåva. Frivilliga gåva som du känner att du har möjlighet och önskar vara med och stötta kanalen med. Så varmt välkomna allesammans. Vi har också Ann-Sofie Reinersson som är programledare tillsammans med mig. Hon kommer också att intervjua några av våra gäster. Så nu tänker jag vi startar med ett par sånger med Peter. Varsågod Peter. Vi ska göra så nu att vi ska titta på en liten promo. Vi tar Nehemjas mur, så ska Peter få flytta sig över hit till mig nu för att sitta i en av fåtöljerna här. Så ska jag prata med båda de här Petrarna en liten stund. Så ni får mera grepp om vilka de är. Så vi kan ta den och så ska jag informera lite mer om Nehemjas mur innan jag tar uppdateringen lite senare. Men vi kör en promo så Peter kan flytta över hit. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Ja, då är vi tillbaka här och nu sitter jag här med mina två gäster. Med båda förnamnet Peter. Absolut. Och det känner ni er bekväma med. Ja. Vad har vi att välja på? Jag fick faktiskt ett tillägg, Pop. Det var en funktionshindrad vän som började kalla mig Peter Pop för han tyckte att min musik var alldeles för poppig. Sen gjorde jag en barnskiva, la till det. Sen när man fyller 40 då får man bestämma sig, ska jag heta eller inte? Så nu ligger det i Skatteverket också. Va? Så att,
Poppen kan du kalla mig, eller Peter Poppen. Okej, okay, ja, då kan vi köra på, ja, på det sättet. Jättefint, jätteroligt att ha er här. Och jag blev alltså, det som fångade upp mig och fick min uppmärksamhet på, det var ett reportage som jag såg i tidningen Dagen. Och det handlar mer om dig. Och då tänkte jag, nej men den här mannen måste jag ta kontakt med och se, vad jobbar han med? Vad står han för? Vad sysslar han med? Och när jag kontaktar dig så säger du, ja, får jag ta med en annan Peter? Säger du då. Ja, och han sjunger. Ja, men det var väl bra, säger jag då. Mm. Och på den vägen är det. Så därför är ni här båda två ikväll. Och jag tänkte lite kort innan ni ska senare få gå igenom eller berätta för era frälsningsupplevelser eller vad det kommer sig att ni är där ni är idag och vad ni gör. Men vad kom det sig att du ville ha med Peter? Peter? Ja, men alltså, jag var på en... Eller bakgrunden är så här att vi har haft sådana förmåner i vår församling att ha fått en fantastiskt fin kyrka. Och när vi pratade om det så kände jag bara, nu är det dags för oss att ge tillbaks. För vi har fått så mycket. Så vi ville liksom initiera att ge tillbaks. Så då har vi x antal procent som vi ger till mission och välgörande ändamål då. Och så vi bad om detta och tänkte, vad ska det bli och vad ska vi satsa på? Och sen var jag på min väns 50-årsfest och träffade en person som... Ibland känner man bara att nej, men här är det någonting, va? Så det var faktiskt på slutet på festen som jag träffade dig, Peter. Mm. Och vi stod och pratade och när du berättade vad du jobbar med så kände jag att det är exakt precis det här som vi i vår församling vill göra. Och också då det surfkyrksinitiativet som en del av vår församling. Så vi vill liksom kunna ta de delar av de pengarna som vi får, kunna ge till någonting som har större syfte. Både spegla på vår tro men också göra gott för andra som kanske inte har det riktigt lika bra som vi har. Mm. Och det kändes helt naturligt att haka på här, eller? Absolut. Alltså, Jesus han sände ut dem två och två. Och när jag träffade Surfpeter som jag kallar honom här nu då, för att tala isär oss, så klickade det direkt för att han hade glimten i ögat. Vi hade roligt och jag kände, det här är en Jesusmänniska och han fattar vad jag ser in i mitt huvud. När man är lite entreprenör i Guds rike så är det ibland svårt att förklara. Mm. För man ligger redan 3-4 steg fram. Och det är inte alla som är komfortabla med det. Men vi har samma våglängd, tror jag. Ja. Ja. och det jag märkte från första början när jag träffade er. Ni kommer som små, eller små. Ni kommer som virvelvindar in här. Och det lyfter och det är fart och fläkt. Och inte minst i dina sånger. Och det kräver ju den verksamheten du håller på med också. Att det är vind i seglen. Ja, ja, absolut. Det måste vara fart och fläkt. Vi gillar när det blåser mycket. Ja, precis. Och det är väl så med dig också, förstår jag. Absolut, men det måste vara rätt vind, eller hur? Den ska komma från rätt håll. Ja, ja. Vi ska söka efter Guds vind, för att om vi står och blåser själva i egen kraft, då kommer vi inte många knop fram. Nej. Eller sjömil, vad kan det heta i din värld? Något ja, sånt. Men det låter bra. Ja, precis. Och det var faktiskt en tid när jag gick i egen kraft väldigt mycket. För jag hade fel motiv helt enkelt. Jag ville lyfta fram mig själv för mycket. För man var osäker, man ville ha applåder. Och trots att man var med i kyrkan och kulturellt kristen så var jag inte helt överlåten. Men när jag insåg att för Gud är det helt oviktigt att jag ska fram, för det finns bara en rockstjärna, det är Jesus. Mm. Och då blir jag fri. Mm. Och sen kan jag använda mina gåvor och mina talanger som vi alla har. Mm. Och jag kan kliva fram och jag kan stråla, men jag gör det med rätt motiv. Jag gör det för Jesus. Och det kändes med en gång att ni har connectat så här. Ja, men alltså det Peter gör, det är liksom, det var som perfekt match. Ja. Alltså du jobbar mycket med de personerna som har kanske inte samma förutsättningar på det sättet som vi har. Lite större utmaningar i livet. Och det känns så bra att få göra någonting, få ge någonting. Och även att vissa medlemmar från vår kyrka har varit med på resor till Tanzania och sett vad du gör. Det känns så viktigt att få ge någonting tillbaks för allt det vi har fått. Och sen spegla på Jesus i liksom allt det vi gör. Så att jag har haft liknande tankar och visioner och har liksom funderat på det igång vissa delar. Och så träffade Peter, då hade han redan gjort det.
Och det kändes, riktigt bra. Mm. Det var bara att haka på. Ja, och sen alltså, både Peter och jag har väl ett motto av att vi är ganska aktiva. Ibland lite överaktiva kanske. Och på något sätt så känner man bara, nej men här var det bara, här var det match. Mm. Så att vår kyrka, vår nya fina kyrka och de initiativen vi har och det du gör, din organisation gör, känner vi att det här är, ja vi kompletterar varandra. Mm. Och jag är inte ensam, utan jag har ett härligt team runt mig i något som heter Music Hands On. Jag är ju musiker då. Och redan som 20-åring 1993 så hamnar jag i Tanzania. Bland de allra fattigaste människorna i Arusha. Ställer mig och spelar munspel. Kommer 20 barn, direkt så blir vi vänner. Vi bondar för musik, vet du. Det är andligt. Det går rakt in i människors hjärtan om man spelar tillräckligt bra, vill säga. Och det sprider glädje. Särskilt när man jobbar med socialt arbete så kan det vara väldigt tungt. Då kan musiken väga upp det. Och utifrån det sen så småningom formade en organisation som heter Music Hands On Musik. Och hands on, det betyder att vi snackar inte bara utan vi gör grejer på plats. Ja. Och bland annat så har vi initierat en skola i Kenya där rektorn är funktionshindrad. Vi har startat en tuk-tuk taxi business. Han som leder den, han är en pastor med albinism. Då har man inget pigment och då blir man stigmatiserad och ibland bortsorterad. Man är varken vit eller svart och vet inte riktigt var man hör hemma. Och sen har vi gjort projekt med Masaier. De har det väldigt tufft i Kenya just nu, det är väldigt torrt. Då har vi, senaste året har vi kört i 3 tankbilar med stöd från Vallersvikskyrkan och kunnat ge dem vatten. Och så står vi och spelar gitarr och sjunger om det levande vattnet. Det finns mycket symbolik och, i detta. Ja. Men den stora idén som jag har fått i mitt hjärta just nu, det är att vi ska starta ett, om allt går i lås, ett Christian Culture and Media Center i Nairobi. De är svinduktiga på YouTube, TikTok, sociala medier. De hade Swish 10 år före vi hade det i Sverige. Ungdomarna är grymma på att göra content och film. Och det kan vara små filmer om surf, det kan vara filmer om antikorruption, det kan vara bibelundervisning, det kan vara trumlektioner. Men med hjärtat och sen peka på Jesus. Mm. För då skulle vi kunna nå Kenya, Östafrika och sen hela Afrika. För internet, det är ett fantastiskt verktyg om vi använder det på rätt sätt. Precis. Mm. Ja, det sitter inte fast, det hör jag. Och ni nöjer inte med där ni är utan ni har visioner framåt också. Det är precis det du berättar om. Att ta nästa steg och nästa steg och nästa steg. Ja. Och det ligger ju lite i er personlighet, har jag förstått. Ja, alltså det senaste som vi har nu som är ganska lokalt, det är ju att i och med att vi har byggt upp ett surfcenter då i vår kyrka så, jag vet inte hur det var, vem då som kontaktade vem här sist, men alltså, ska vi inte köra något läge tillsammans? Jo, vi har pratat lite löst om det. Så ja, men det gör vi! Kom igen, Peter, nu kör vi! Så vi. Och sen var det, hur gör vi det här nu då? Ja. Men är det nu 9-10 juni, va? 9-10-11 juni. Ja. Då kommer ett helt gäng, som Peter ska få berätta om vilka det är, som kommer ner till Vallersvik och Surf Church. Där kommer det bli blandade aktiviteter. Och där vi får kombinera det här. Kyrka, surfing, music hands on och love the hood. Alltså i ett paket. Du kan väl berätta vilka ni är, vilka tankar som du har med den helgen. Ja, precis. Det var ju så att när jag jobbade mycket i Afrika så gjorde jag små filmer och la upp det sociala arbetet så att folk i Sverige skulle få det i sina hjärtan och känna sig som att de var delaktiga. Och det funkade väldigt, väldigt bra. Och då min kära vän Rickard Lundgren som jobbar med församlingsplantering för Ekumenikyrkan såg detta. Och så sa han, kan inte du Peter komma och göra samma grej i Bergsjön som är ett underbart område i Göteborgs utkant som ibland blir lite osidosatt. Mm. Och i princip så fick jag fria händer, de såg att jag hade rätt värdegrund och så. Och starta en församling och då kallar vi den Love the Hood. Det är mycket hiphopkultur, det vet du väl i förorten, hej. Så då kallar vi en Love the Hood, det betyder kärlek och The Hood betyder neighborhood, område. Okay. Vi vill att människor ska vara stolta över att de är från förorten, stolta över dem de är, stolta över sina föräldrar, sitt ursprung. Ingen kan ju välja föräldrar, eller hur? Nej. Och i det så jobbar vi dels mot hela Bergsjön utan att göra skillnad på människor, oavsett om de är ateister, muslimer, kristna eller buddhister. Och hjälper dem socialt, men sen är vi också den mindre gruppen som är intresserad av Jesus och Bibeln. Och vi ska få komma till Vallersvik och ha en beach weekend, en beach weekend tillsammans med Vallersvikskyrkan och några andra Ekumenikyrkan ute i Lo, Alingsås, Linnea kyrkan, Linnea huset kommer dit
Och vi fyller det här med underbara människor. Vi kommer ha små TED-talks om socialt arbete. Vi kommer ha seminarier. Vi kommer ha helstekt grillat lamm. 5 timmar tar det. Mina romska vänner kommer göra det. Vi kommer surfa. Ja, du blir sugen att vara med, eller hur? Ja, ja, det, när blir detta? Det blir 9-11 juni. Och man kan särskilt komma på lördagen. Då den stora festen och konsert på kvällen. Så kommer vi också visa en fantastisk film som är lite hemlig från USA som är jätteaktuell på lördag kväll. Detta måste jag kolla upp. Det låter jätteintressant. Mm. Ja. Alltså det här är annorlunda. Vi är inte riktigt vana liksom den här spontaniteten, det här initiativet, det här go-andan som finns i er. Det är så roligt att vi kan få presentera det. Och att ni får vara med och höra nu vad som egentligen händer. Det här är spännande. Här sitter ingen still. Det ska ni bara veta. Och jag har svårt att sitta still. När Peter spelar, vet ni, det rycker i oss. Men vi ska försöka och behärska oss. Men du vill säkert ha oss med i lovsången i alla fall, kan jag tänka mig. Ni kommer få höra så mycket mer av det här. Och både Peter Popp och Peter Surf ska få berätta mer om sina upplevelser och sitt liv. Lite längre fram i programmet. Men nu ska vi göra så här att jag ska ge er möjligheterna att vara med och få ge ett bidrag till det här. För det är ju tack vare att ni är med och stöttar kanalen ekonomiskt som vi kan sända de här programmen. Och vi är så tacksamma för att ni vill vara med oss. Och att ni är de som finns här runt omkring oss. Vi vet att inte vi sitter ensam här i studion. Ni sitter där hemma och är med. Och ni är också förebedjare. Det känner vi starkt att vi har våra förebedjare där bakom kameran. Hemma, du som sitter hemma i din soffa. Ni som sitter ensamma eller tillsammans med andra. Ni som sitter framför iPad eller telefonen. Vi känner att ni är med. Och vi är så tacksamma för era förböner. Men också att ni är med och stöttar kanalen ekonomiskt. Och du har samma möjligheter att göra det idag som vi har sagt tidigare. Så nu tänkte jag ge er de här siffrorna som ni också kan se här nere på displayen på i rutan. Och det är att om du vill skicka en gåva, oavsett hur stor den är, så skickar du det på swishnumret 123 218 0743. Och då ska du veta att om du vill vara med och bygga på Nehemjas mur som jag kommer då och bygga där framme sen när jag gör uppdateringarna på de som har skickat in, då är det 500 per sten. Så för varje 500 som kommer in så bygger jag upp en sten på den här muren som vi har med våra tegelstenar. Det är ju målade frigolitbitar så de är inte så tunga. Så var inte bekymrad att jag ska förta mig. Men jag bygger gärna upp en hög mur som också Soran fick göra igår. Vi är så tacksamma för alla som är med. Men alla gåvor, oavsett storlek, är så välkomna. Så Gud välsigna dig att vara med. Så swisha gärna din gåva ikväll. Eller så ringer du till callcenter på 08-07. Nej, det gör du inte. Du ringer till callcenter på 08-502. 35070 om du vill ha hjälp med att skicka på plusgiro och behöver blanketter för det. För det finns en fysisk person som sitter där idag och tar emot samtal. Om du vill ha draghjälp i förbönslinan så finns Rode där ikväll. Och då tar hon emot det, men hon hjälper dig också med att skaffa blanketter om du behöver det för att sätta in på plusgiro. Och plusgirokontot, det är 80-07-37-9. Och det här känner ni så väl till. Så Gud välsigna er att skänka det ni känner för och det ni vill vara med och bidra med. Så ska jag bygga på muren lite senare. Tack Monica. Hej Peter. Hallå där. Pop Lundbäck. Vilken fin mur. Vet du vad som är häftigt med den? Det är små springor i den. Och jag ska nämligen till Jerusalem några veckor och då ska jag besöka Halk Hotel, heter det va? Klagomuren. Yes. Där också små springor, där kan man sticka in bönlappar. Sen tror jag att Gud hör ju bön även om vi inte skriver på en lapp så va? Men det påminner om det och det står ju om Nehemja och muren där, så väldigt fint. Spännande, jag har också varit där har du för några år sedan och la in faktiskt lapp i muren. Framförallt är det för en själv att bara skriva ner vad ligger längst fram i mitt hjärta. Och Gud vet ju det innan jag skriver så, men för min egen del så. Jajamän, tydliggöra absolut. Vad som är, absolut. Att man är i handling. Absolut. Jättebra.
Så roligt att ha dig här. Ja, vad roligt att ha dig här. Så spännande. Ja, ja. Verkligen en frisk fläkt. Vad kul. Det är som Monica sa, att när ni kom in förut så bara, det var energi. Jättehärligt. Gott. Men vem är Peter Popp Lundbäck? Ja. Du är född på världens bästa ö i alla fall. Jag är född på Tjörn. Yeah! Det är underbart. Pastorsson. Ja. Ja. Mm. Och jag tycker det är jobbigt att prata om mig själv så till vidare att när man är med i kyrkan och så, man ska inte förhäva sig själv, lyfta fram sig själv. Men sen när man blir fri från Jante, vet du, för Jante är något dåligt tycker jag. Det är när man förminskar sig själv. Det är inte bra heller och det hamnar vi i kyrkan ibland. Mm. Men när man inser att okej, jag har fått ett paket med väldigt många olika gåvor. Mm. Men de gåvorna är inte mina, de är inte till för mig. Men om man kan använda dem för andra, då kan man kliva fram och då kan man bli fri på ett annat sätt. Och så kan man ge äran till Gud. Och då är det lättare att prata om vad jag har blivit välsignad med. Mm. Så ser jag det istället för att visa hur duktig jag är och så. Ja. Ja, men och vem är jag då? Förutom att man hela livet går och funderar på vem man är och försöker hitta sig själv, så där jag har hittat min plats i livet, det är att betjäna människor. Mycket med socialt arbete. Men sen också när jag har jobbat med socialt arbete i vissa situationer där jag ser att människorna är som en ond cirkel. De kommer inte ur detta. Och man jobbar med bistånd till exempel. Man bara skickar pengar, men det blir ingen förändring. Då insåg jag att okej, det måste till en transformation i hjärtat också. Och vad är det enda som kan göra det? Jo, det är evangeliet om Jesus. När människor tar emot det, tror på det, ger Jesus sitt hjärta, då blir det en förvandling. Och jag har sett det många gånger hända. Så jag har tonat upp evangeliet i mitt liv. Så jag är någon form av evangelist och lite motvillig pastor så tillvida att pastor, det har jag en bild från när jag var liten och man intar rummet och allt ljus på mig och så. Men om folk kallar mig pastor och följer mig som en herde, okej, då får jag väl vara herde för dem. Så det är jag också. Ja. Men min identitet är inte i mitt yrke eller att jag är musiker. Min identitet är Jesus först. Och det tog lång tid att förstå det också. Ja, har du varit så brinnande alltid, eller har det varit någon förändring? Jag var ett väldigt speciellt barn så tillvida att jag växte upp i kyrkan och redan som 4-åring så ville jag bli frälst och började knä i soffan hemma och döpte mig, troende döpte mig. Jag tycker nu efter att jag var lite för ung så, men jag gjorde på egen bekännelse och så. Men sen dras man in i rockbranschen och musikvärlden och den är väldigt cynisk och det är mycket armbågar och det är konkurrens och så jag drogs med i den. Jag hade en Jesus, men det var en liten Jesus och ett stort ego. Så att jag fick lägga det på altaret så till vidare och bryta ner det. Och då kunde Gud använda mig på ett annat sätt. Och jag vill säga att jag fick andra ögon för människor också. För det handlar inte om att förverkliga sig själv. Det spelar ingen roll. Det är lyckan, vet du. Den ligger i att få finnas till för någon annan människa och se deras förvandling, och det har jag fått uppleva. Ge vidare det man absolut har fått. De gåvorna som man har, att det får komma till liv och blomstra. Absolut, och jag är ju kristen och när man följer Jesus då vill man härma honom. Och vad gjorde han? Han som var utan synd, han döpte sig. Och han sa att vi ska föra människor till Jesus, göra dem till lärjungar och döpa dem i Faderns, Sonens och Heligandes namn. Och det har jag fått vara med om flera gånger nu senaste året. Och det är sån stor glädje när människor får tag i den här stora berättelsen som evangeliet är. Och de ser att de får plats i den här berättelsen. Mm. Och de får ett nytt liv. Mm. Och när man har varit med om det så vill man vara med om det igen och igen och igen. Mm. Ja, underbart. Mm. Det är så gott. Jag tänker på, du har ju många, många trådar i mycket vad jag förstår. Jag vet ju inte allt, men det är ju några, jag tänker på, du bor ju här i stan i Göteborg. Ja. Och har familj och barn och sådär. Absolut. Så till vardags tänker jag, hur ser en dag ut? Jag jobbar ju halvtid i Bergsjön då med Love the Hood. Ja, och vad är Love the Hood? Då? Love the Hood är alltså en församlingsplantering. Vi kallar det ett projekt där alla får vara med. Vi fikar mycket med människor och vi får bli hembjudna till hem. Och jag drivs av det goda samtalet. Det betyder i min värld att vi kan ha helt olika bakgrund, till och med olika tro. Men ändå möta som människor, lyssna till varandra. Och i det mötet så lär vi oss av varandra. Jag till exempel hade massa fördomar om förorten innan jag började jobba där. Man läser saker i tidningen som ofta inte stämmer. Utan när man väl sitter med en god kopp kaffe i det här mötet så händer någonting. Och man ser att
det här är en familjefar som också älskar sina barn som jag gör, som också vill jobba, som har varit långtidsarbetslös kanske, men längtar efter att ha ett riktigt arbete, och som kanske är muslim och ändå kan vara jättegoda vänner. Ja, ja. Och jag berättar om Jesus och han kanske berättar om Mohammed. Mm. Och vi tycker lite olika, men vi kan ändå vara vänner till exempel. Att bygga relationer. Absolut. Ja, ja. Helt underbart. Så kan en dag se ut när jag fikar mycket. Och sen har vi något som heter Foodwalks. Folk kommer till Bergsjön och vi tar dem på olika stationer. Okay. Där de får smaka mat från hela världen. Hemma i lägenheter eller George falafel curry pizza. Det har du aldrig ätit, eller hur? Eller somaliska kaféet. Och när vi visar uppskattning till de här människorna som har lagat den här maten som kanske kom från andra länder, de blir så himla glada och stolta över sin egen kultur. Och det brinner jag för, att lyfta fram det hos människor. Mm. Så kan en dag se ut. Mm. Sen är jag ibland ute och predikar och så har jag kombinationen musik och att jag kan predika. Och jag har också även studerat teologi på universitetet så jag kan läsa koine grekiska, nya testamentet grekiska, så jag kan verkligen tränga in i texten och också. Folk kan tycka massa olika saker, men jag kan faktiskt gå till grundtexten och säga du kan tycka så, men så här står det faktiskt. Och det ger mig ett lugn och en trygghet att stå i en talarstol och predika, för jag vill inte stå i vägen för texten, jag vill att Guds ord ska tala av sig självt, vilket den gör, för det är sån kraft i Guds ord. Det är kraft. Så det brinner jag för också. Spännande, för det, när man googlar på det då, så var det musikartist och så kom det lite grejer och sådär. Och det är så härligt att höra den ödmjukheten som du har faktiskt. Okay. För det är lätt att det där egot blir stort. Men det var någonting som hände där. Du blev sjuk. Ja, jag har varit mycket i Afrika då. Ja. Och så var jag jobbade med personer med funktionsvariationer som ligger mig varmt om hjärtat. På ett stort projekt som vi gjorde. Och då blev jag matförgiftad och fick EHEC, som är alltså animaliska bakterier som var i maten. Och jag blev jättesjuk. Och så börjar man googla, det är livsfarligt, för då tror man nu ska jag dö här. Man kan få njurarna förstörda resten av livet och 5% dör. Så. Jag bara ropa till Gud hemma och låg jättesjuk i 2 veckor. Jag fick avbryta resan och åka hem. Och jag tror att det var vändningen för mig faktiskt, när jag insåg att oj, livet är ändligt, livet på jordet är ändligt. Jag är så svag, jag är så skör. Så att Gud, jag tror Gud tillåter saker. Vi har ju inte hela perspektivet, så vi fattar ju inte varför Gud tillåter vissa saker. Ändå kommer vi förstå det. Men han tillät det, för han hade ett syfte med det, för att jag skulle kasta mig i hans armar och få en mycket djupare relation till Jesus. Inte att ta för givet. Nej, precis. Nej. Och till exempel när man är uppvuxen i kyrkan, frikyrkan som jag är uppvuxen i, som jag förut är väldigt stolt över min uppväxt. Jag har mycket, mycket bra erfarenheter jämfört med vissa som kanske inte har det. Men jag har en väldigt fin, ljus uppväxt i frikyrkan. Men så när man blir vuxen så kanske man vill kanske inte prata om Jesus. Man tonar ner Jesus och så, för man vill liksom passa in i något sånt. Men det har jag släppt helt, för att jag har tonat upp Jesus. Jag är inte rädd för att prata om Jesus. För han har funnits. Det är en historisk person. Alltså det finns miljontals människor som fått sina liv förvandlade. När till och med Leif G.W. Persson och Jerzy Sarnecki, som är kriminolog, sitter i tv och säger att den här fången, det enda som gäller för honom är att han antingen blir farsa eller att han blir frälst. Ja. Sitter de och säger direkt sen tv. Det. Om vi har världens bästa grej, då kan inte vi vara tysta längre med det. Nej. Så vi ska tona upp Jesus. Ja, men rätt sorts Jesus. Yes. Den som är i Bibeln. För det finns massa fake Jesus där de försöker dra ifrån grejer och lägga till. Men att det finns en Gud och en Jesus. Liksom. Precis. Det är därför är jag intresserad av apologetik också. Att kunna försvara sin kristna tro med argument. Och det behöver vi ge till våra ungdomar. Vi har, om man är uppvuxen i kyrkan, sen har man aldrig kanske varit med i universitetsvärlden. Och helt plötsligt står någon professor som säger massa saker som låter så himla bra. Som helt går emot vad du har lärt dig i söndagsskolan och sånt. Och så om de inte har verktygen då, verbalt, att kunna stå upp och försvara med bra argument. Skapelsen eller Bibeln och att det är historiska platser. Vi har hittat de här stenarna, de här kungarna och allting sånt. Då kanske man tappar sin tro, vilket tyvärr många ungdomar gör. Därför brinner jag för apologetik. Att ge dem verktyg och försvara rationellt, logiskt sin kristna tro. Veta vad grunden är. Absolut. För idag är det ju, väldigt flummigt kan man väl säga. Eller vad ska man säga? Ja. Väldigt mycket, det är inte raka vägen kanske. Det är mycket fake news till exempel. Precis. Och våra ungdomar särskilt, och jag har ju tonåringar hemma så. De får i sig väldigt mycket budskap.
Och hur ska de kunna sova när det får så jättemycket från olika håll? Mm. Det är en stor vilsenhet. Väldigt förvirring. En väldigt förvirring. Absolut. Mm. Men jag tror att Guds ord är sanning. Mm. Och jag älskar att gräva ner mig i en bibeltext. Och sen hjälpa människor som kanske inte haft samma förmån att få studera ens. Jag jobbar i Bergsjö med vissa äldre damer som kanske flytt från Syrien. Som aldrig fick gå i skolan, alla alfabeter. Och sen då kunna plocka ner de här texterna och hjälpa dem kärnan och berätta om vad det står i de här texterna. Wow, tänk att få se människor så. Alltså lyfta så. Man kommer till ett annat land. Det är fantastiskt. Verkligen. Ja. Och det får jag göra i Bergsjön. För hela världen finns i Bergsjön. Det är häftigt. Det är det va? Ja. Så jag ser ju det här mångkulturella samhället som en tillgång. För jag älskar att resa. Och särskilt under pandemin då kunde jag inte resa. Vi fick inte resa på sånt sätt. Men då fanns hela världen i Bergsjön. Mm. Ja. Fantastiskt alltså. Ja. Du sa det att du brinner för barn med särskilda behov. Precis, och vet du vad jag gjort idag? Nej, berätta. Jag har blivit invald i Sveriges kristna handikappförbund. Så jag har varit på årsmöte idag där. Ja. Och vad vi är dåliga på i kyrkorna, det är att ge plats för inkludering av personer med olika diagnoser, funktionsvariationer. Mm. Och inte bara att om ni är tysta får ni sitta på sista bänken, utan vet du vad? De har också fått massa nådegåvor från Herren som de kan förmedla. Så de ska finnas med där framme och med vittnesbörd eller sjunga eller vad det är. För vet du vad? De har också Guds ljus i sig. De kan också lysa för Jesus. Att dela glädjen med dem. Och när jag är ute och sjunger och spelar så brukar jag ofta plocka upp någon. Det är kanske någon som låter i bänken för att de är autistiska och så blir folk nervösa. Det gör jag tvärtom. Häng med framför att sjunga med mig. Liksom, för vi ska vända på perspektiven i Guds rike. Den ringaste ska vi göra så mycket vackrare och lyfta upp dem. För först då är vi en trovärdig församling. Mm, mm. Så tänker jag. Så fantastiskt. Mm. Det är ju, och där tänker jag på... du har ju så många hjärna i elden. Tänker, Gud har lagt väldigt mycket. Ja, men det låter verkligen mycket. Och därför är det svårt ibland att prioritera. Ja. Men då har jag som barometer att jag... tänker att den heliga ande för mig är väldigt kopplad till glädje. Där jag känner lustfylldhet och glädje. Och också människor som är fyllda av glädje. Mm. Som Peter Ingelstam till exempel. Ja. För att jag tror lärjungarna Jesus de skrattade, hade kul och drog gags och skämt. Skämt som vi inte riktigt fattar här i bibeltexterna. Men det finns där. Mm. Och där det är glädje, äkta glädje. Mm. Det är som himlen öppnar sig. Och där vill jag vara. Mm. Så brukar jag tänka. Mm. Det är ju sann tro. Tänker jag. Ja. Det blir ju det. Ja. För jag menar, det finns ju ingenting som säger att vi ska gå liksom och böjda huvuden liksom, och vara ledsna. Alltså, nej. Och folk får i Guds rike uttrycka sin tro som de vill. Vill man vara kontemplativ, vill man gå i kloster och allt, så har man rätt att göra det. Absolut. Det passar inte mig. Nej. Jag älskar till exempel när vi bodde i New York, jag och min fru, Times Square Church, öppnades ridån gudstjänsten, så var det en 100-manna multiculture gospelkör. This is the day. Därför hamnar jag ofta med de stora tanterna med tamburin i Kenya i bänkarna och känner, det här är för mig. Vi är olika personer också, det är okej. Okay. Absolut, för det är ju det att man får lyfta fram alla de här olika. Det är ju någon som är lugn va? Och som jag och Monica skojar om förut, att hon är lugn och jag är lite mer crazy. Och alla får plats. Och alla får plats, det är helt okej. Okay. Ja, och vi har olika kyrkor och som uttrycker sig och lovsjunger på olika sätt. Och vet du vad? Mm. Så länge det är rätt Jesus så välsignar vi varandra och försöker tala gott om varandra. Mm. Mm. Ja, men det, ja. Du berättade att du hade skrivit en sång färdigt idag. Ja. Det var den andra sången du sjöng. Det var helt fantastiskt. Ja. Du skriver mycket sånger? Jag har skrivit jättemycket sånger. Ja. Absolut. Både filmmusik och till Göteborgsoperans ballett och barnmusik. Spela trummor, det är mitt huvudinstrument. Så jag spelade med Ulf Kristiansson på 90-talet med Jerusalem från och till under 1,5 år. Sen har jag spelat med en underbar musiker som heter Michael Ruff från Hawaii som är en god vän. Så jag har fått testa på många olika typer av arenor att spela musik på. Men jag skriver mycket musik. Och det som är så häftigt med... Jag studerar ju väldigt många andra kompositörer och artister. Och väldigt många av de största låtarna har kommit till av att kompositören... kan inte förklara hur den kom till. Nästan som att det var en ådra som öppnade sig. Eller de fick det i en dröm. Så musik för mig, det är ett... gudsbevis, för ingen kan förklara var kommer musiken ifrån. Till och med Ingmar Bergman hade i sitt P1 sommarprogram så slängde ut sig, kan någon förklara för mig var musiken kommer ifrån? Fick man skicka in det va?
Så att vi ser det på Alzheimers patienter, hur musiken går förbi allting och väcker gamla minnen. Men också personer som inte har kognitiv förmåga att uttrycka sig. Där betyder musiken så mycket i kommunikation. Då kan de uttrycka sig i musiken. Mm, det är så tydligt. Jag jobbar inom vården. Ja. Och speciellt med Alzheimers, och så precis som du säger. Man kanske inte kan prata, men börjar man sjunga med dem. Ja, visst. Så är det precis något bara händer. Och de kan börja sjunga och röra sig. Och det blir en helt annan känsla i kroppen. Och de blir glada, precis som du säger. Absolut. Ja. Och något som ligger mig också varmt om hjärtat, det är Linnéhuset, Linnéakyrkan. De har en kör som heter Come As You Are, musikprojektet. Det är kommunen som har startat det, men de håller till i Linnéhuset. Och då har de frågat mig om inte jag kan leda den. Så på tisdagar så repar vi. Och där kommer det människor med helt olika bakgrund. En del har kämpat med missbruk. En del aldrig kämpat med det. En del har psykisk ohälsa. Där får man Come As You Are, komma som man är. Och sjunga tillsammans. Och vet du vad? Det händer så mycket i rummet. Den här glädjen. Och de får uttrycka sitt liv och sin ångest, lägga det bara i låten och stå och skrika, sjunga ut detta, och du vet, det blir som en rening liksom. Ja, det är fantastiskt. Ja, verkligen. Ja. Så det betyder jättemycket för mig att jag får med och leda den kören. Ja, det förstår jag verkligen. Kärmon, hur hinner du med allt? Ja. Säger jag som också är väldigt... Det frågar min fru också, hon tycker inte alltid att jag hinner med allt. Så det är den ständiga balansen när man vill mycket. Och, men det är också när man ser att livet på jorden är ändligt. Yes. Då vill man hinna med mycket. Mm, det är så. Men förhoppningsvis när man är lite äldre så kan man prioritera om. Och man behöver inte kolla alla de här långa tv-serierna. Utan nej, men lite precis. Så. Det som är viktigast. Så är det ju. Ja, kär tid. Ja, det är fantastiskt. Jag tänkte på de här sångerna du skrivit. Alltså, när du var liten, hur liksom tidigt musiken har du säkert då bara fötts och så bara har det kommit? Ja, men det var ju så naturligt. Att det här med att i kyrkan så fick jag vara med tidigt. Så min pappa spände fast mig som ettåring i en sån bilbarnstol i Helsingfors när han var pastor där. Så dirigerade jag kören redan då, symboliskt. Men sen som fyraåring så var jag med och sjöng med min pappa på ålderdomshem. Och då samlade de ihop till min första virveltrumma som fyraåring. Oj, oj. Och så fick jag kompa min mammas gitarrkurs i kyrkan med vispar som fyraåring. Sen satt jag och spelade till bröderna Samuelsson. Så vet du vad? De hade ring i örat, trummisen. Det var jättekul på 70-talet där, tyckte man. Och sen följde man hela den här... I frikyrkan så är det ett jätterikt musikliv som jag som är född tidigt 70-tal fick vara del av. Det var konsert varenda helg. Och många förebilder som... inom kyrkan som kanske höll sig borta från droger och alkohol och sånt. Va? Precis. Inte alla. Nej. Men, så det fanns väldigt mycket bra där. Så jag bara sög åt med detta som en svamp. Vilket gjorde att när man redan som 11, 12, 13 år så hade man hört jättemycket musik. Så folk som är med i frikyrkan, de konsumerar jättemycket musik. Eller hör väldigt mycket musik. Vilket gör att man tränar upp sina öron. Ja, så att därför många musikutbildningar är väldigt många som är från frikyrkan som kommer in där. Ja. För de har tränat upp sitt gehör. Ja, precis. Och det, så var det för mig. Men du drevs inte det, jag tänkte på tonårstiden där. Det är ju väldigt mycket som drar, om man säger musikaliskt. Om man är så duktig. Var det om det är mycket som drar till... Ja, till alltså mer världens... Jo, absolut. Ja, men så kan det vara. Jag var med om väldigt jobbig grej när jag var 15 år. När mina föräldrar separerade. Då gick jag in i en ungdomsdepression, men det har jag inte fattat förrän långt senare. Nej. Jag hade ingen som kunde hjälpa mig att hantera och prata om det. Och det var tabu också i frikyrkan. Och då hade jag kunnat välja att vända Gud ryggen och skylla allt på honom. Men i och med att jag var efterfrågad som musiker. Jag hade så mycket positiva upplevelser i kyrkan. Och jag såg att det här är inte Guds verk, om man säger så. Men där hade jag ett vägval också. För jag flyttade hemifrån redan som 15 år när jag började på musikgymnasiet i Göteborg. Så. Men jag blev bevarad faktiskt. För att vissa säger så här, jag har så dåligt vittnesbörd. Jag har aldrig varit nere i skiten och knarkat. Så. Ja, men det är ju ditt vittnesbörd, att Gud har bevarat dig. Och så är det faktiskt för mig. Jag har sluppit väldigt mycket. Tack vare musiken, tack vare min tro. Det är ju nåd. Alltså det är verkligen bara nåd. Ja. Kanske säkert också förböner från absolut. Släkt och vänner och allt så. Man är buren. Det är, visst. Ja. Det är stort. Ja. Det är tacksam. Stort. Ja, verkligen. Vad tänkte jag på mer? Något annat sådär som du ändå... Du gör ju så mycket. Ja, men det som jag... Kärnan i allt som vi gör som kristna följa Jesus.
det är evangeliet. Och jag brinner för rätt evangelium. Vi lever idag i en tid där man slänger sig i kyrkorna med ordet evangelium som kommer från grekiska evangelion. Mm. Och jag har fått djupstudera det när jag skrev min magisteruppsats, vad det är. Och jag brukar fråga människor, vad menas med evangelium? Och då har de så många olika svar. Och många gånger så stämmer det inte med Bibeln. Man lägger till massa saker eller drar ifrån. Så att jag brinner för att berätta för människor vad evangeliet är. För det är som ett manifest, det är som ett krutpaket som människor behöver höra. Men vi behöver ge dem rätt evangelium. Och här kommer det. Jag ska förklara vad evangeliet är för dig som tittar. Vi ska ta en liten paus. Mm. Vi ska få höra Peter sjunga igen. Men vi ska först få en promo. Så ska han få ta sig till pianot och sjunga med för oss. Ja, då ska vi fortsätta. Och jag vill bara säga att efter sen klockan 9, mellan 9 och 10, så kommer vi fortsätta med bön och lovsång. Och förbön för dig som har något speciellt vi ska be för. Så gärna skriv i chatten om det är något speciellt som ligger på ditt hjärta. Så kommer vi ta upp det och be för dig där du befinner dig. Så härligt, alltså så underbar musik och så... Ja, roligt att vara här. Ja, det är... Vilken bra grej ni gör. Ja, det är... Jag ser att ni är verkligen uppfyllda av kärlek till människor. Ni vill nå väldigt många människor. Och varför vill du göra det? Ja. För vi har världens bästa grej. Ja, men det är ju Jesus. Det. Jesus. Och hur, jag tänker på, hur kan man ta emot Jesus? Jag menar, vi brinner ju, vi pratar här. Du har ju evangelistgåvan, jag har också lite evangelistgåvan. Vad jag vill dela med mig av det glada budskapet. Ja. Men hur gör man för att ta emot Jesus? Ja, men först och främst är det så att när man själv har tagit emot Jesus i hjärtat och fattat vilken grej det är, då är det som en skatt i åkern. Man vill bara dela med sig till människor. Mm. Och det finns massa människor som tycker att man är dum i huvudet för att man är världsfrånvänd, att man kan tro på en högre makt och allting sånt. Mm. Men då brukar jag börja kanske för att öppna samtalet med människor. Så här, vad tror du händer när vi dör? Och då märker man att de har ju jättemycket frågor. Och jag tror att det enda som kan ge svar på många av de frågorna med varför och vem och vad kommer sig, och det är Jesus. För i mitt liv så, jag kommer hela tiden tillbaka till Jesus. Det pekar på Jesus. Inte minst i exemplet hur vi, tänk om alla levde som Jesus. Inga krig och man vände andra kinden till och förlåtelse och allting sånt, va? Och jag tror att vi behöver, för Jesus han är en gentleman, han tvingas inte på någon. Nej. Så därför behöver vi ta emot Jesus. Han har gjort allt, han har serverat allt för oss. Det är det som kallas nåd, det är oförtjänt, det är gratis. Jag var nere och pilgrimsvandrade för några veckor sedan i Santiago de Compostela. Det är väldigt många som går där av olika anledningar. Man kanske har separerat, man kanske har förlorat sin fru i cancer. Och vissa går där för att de är romerska katoliker. Och då finns en tradition att går du där så får du en liten bit extra nåd från Gud. Och så får du stämpel i så, som går tillbaka 1000 år. Mm. Men det stämmer inte med Bibeln, för att Jesus, nåden är redan där. Vi kan inte lägga till någonting. Nej. Utan det sista vi enda vi behöver göra, det är att ta emot Jesus. Mm. Mm. Och varför ska vi ta emot Jesus? Jo, det är så att det är en uppmaning. Men därför att vi ska få ett nytt liv. Mm. Vi behöver bli födda på nytt. Born again heter det. Mm. Och det är inte svårare så än att man bara lägger sin hand på sitt hjärta eller bara ber en bön och säger, Jesus, förlåt mig för det jag har brustit. Förlåt att jag gjort dig ledsen. Om du finns, visa dig för mig. Jesus, jag vill tro på dig. Jag vill följa dig. Och då händer det något fantastiskt. Och du som tittar, du kan göra det hemma i ditt hem. Mm. Bara lämna över ditt liv till Herren. För vi tror att vi har kontroll. Men vet du vad? Vi har inte kontroll. Nej. Förr eller senare så kommer det skita sig. Ja, och det gäller att släppa kontrollen. Ju tidigare vi kan ge ratten till han som har skapat oss och har instruktionsboken. För att veta varenda cell, hur de funkar. Jag vet inte det. Nej, och då blir det bäst. Så vill han leda oss nämligen. Då flyttar en helig ande in i våra hjärtan. Och det är Guds kärlekskraft som viskar till oss och ger oss instruktioner. Och hör vi inget. Vissa hör en tydlig röst och vissa känner hjärtat emotionellt och sånt. Men då har vi... Om vi inte hör det eller känner det, då har vi en instruktionsbok. Ja. Det är den som till och med före vårt känsloliv så ska vi gå till Bibeln. Där finns massa instruktioner. Ja. Och då harmonierar det som vi har i hjärtat, den helige ande, med Guds ord. Mm. Och då tror jag att vi kommer bli välsignade. Och hela vår familj, våra
vår omgivning kommer bli välsignade. Precis, och just det där att kanske allt blir inte jättelätt, om man säger så. Men Gud har inte lovat att det ska vara lätt, men han har lovat att vara med i allting. Och det är det som är själva hemligheten. Precis, och det vill vi dela med oss till så många som möjligt, så att de ska få uppleva den här friheten. Och då, först då tror man får det här riktiga friden, shalom eller salam som det heter på arabiska. Den tror jag bara finns i Jesus. Alla har ett God-shaped hole. Ett hål som bara Gud kan fylla. Mm. Och du kommer söka hela ditt liv för att fylla det med sex, droger, kickar, klättra upp för Mount Everest trots att du vet att massa dör. Folk gör så tokiga grejer för att de söker. Va? Ja. Evigt när jag lagde varje människas hjärta. Precis så att man, det gäller ju att fylla det med rätt. Börja i rätt ordning. Börja söka Gud först. Söka Jesus. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, står det. Så kommer alltid det kommer andra. Och vet du vad? När vi uppfyller av Jesus, då är det massa begär och saker som vi jagade som bara kommer rinna av oss, för det blir inte viktigt längre. Nej, precis. Det är det som det har jag märkt i mitt liv. Ja. Och precis samma så har jag också märkt. Ja. Att allt det som förr var kanske viktigare, det är inte viktigt längre. Och viktigt att säga att när vi blir kristna, vi tar emot Jesus, så betyder inte att vi blir perfekta. Nej. För så är det verkligen inte. Nej. Vi är lika stor, vi behöver Guds förlåtelse, Guds nåd lika mycket. Så att de i vissa kyrkor, eller om till och med jag, ibland skulle ge sken av att vi är så himla mycket bättre, så stämmer inte det. Nej. Vi är alla syndare, vi har gått miste om härligheten och vi behöver få ett nytt liv i Jesus och få förlåtelsen. Mm. Och den finns, den riktiga förlåtelsen finns bara i Jesus. Och varför bara Jesus? Varför, men Peter, varför andra religioner och allting sånt? Ja, men det är bara Jesus som kan uppfylla det, att vara syndfri. Precis. Han kan bara uppfylla den måttstocken. Ja. Yes, det är skillnaden. Ja. Mm. Du måste ju träffa väldigt mycket olika, tänker jag, muslimer och alltså, sådär. Absolut. Det, tycker du att det är svårt att samtala om Jesus? Man får ju först och främst älska människor. Mm. Om jag går runt och ser människor som objekt som jag ska pricka av på en lista, så blir det helt fel ingång. Mm. Utan vi möts i ögonhöjd och ser människors behov. Mm. Där måste man börja, tror jag. Mm. Och sen, dels blir man ju tränad i att möta människor och samtala i det goda samtalet. Mm. Men också be om den helige andes ledning. Kanske få någonting man känner... Hur är det med din mamma? Man får en liten ingivelse. Jag tror Gud vill ge oss sådana saker. Ja. Det står om kunskapens ord och sånt. Mm. Och profetians gåva. Jag tror den är mycket lättare än att... någon kanske får så säger Herren. Det finns säkert sådana som får det. Jag har aldrig fått det. Men jag kan få impulser så här, eller små, som små YouTube-filmer i hjärnan. Så här, och så prövar man det. Och säger, ibland stämmer det. Och så kanske... ibland kanske man får tala till en människa och man vet inte om att Gud använder det man säger, fast man får höra det långt senare. Yes. Så att vandringen med Gud, den behöver inte alls vara så spektakulär och uppskåsad. Utan... spännande skulle jag säga. Spännande. Det är liksom inte tråkigt att vandra med Jesus. Absolut inte. Det är mycket, mycket spännande. Absolut. Mm. Men om det inte är på riktigt, om det är bara halvt på riktigt, då blir det bara jobbigt. Absolut. Då blir det krav, man måste, det är hela syndakatalogen. Ja. Och det tror jag är väldigt många som tänker så. Ja. Att du får inte göra det när du blir kristen, du får inte, du får inte. Men som vi säger, man vill inte göra saker som inte är bra. Nej. För allt det som man tar in i hjärtat, det påverkar hela mig. Absolut. Så automatiskt så vill man bara ha mer av Jesus. Absolut. Och jag ser... vissa kulturer så har man systematiskt att presidenten ljuger, politikerna ljuger, försäkringskassan i det landet ljuger, tandläkaren ljuger och vill ha, och korruption och allting sånt. Och till och med folk i en del kyrkor i vissa länder jag har varit i är så inne i detta, så de sitter fast i detta. Va? Mm. Men när vi får tag i Jesus på riktigt, han som är sanningen, då vill vi ju i tacksamhet följa det han har sagt och hålla hans bud. Yes. Då vill vi inte ljuga längre. Nej. Och då blir vi fria. För om vi håller på med lögner, då kommer vi att klanta till ett slut. För vi kommer inte hålla reda på vad jag sa sist nu till den här personen. Va? Det är inte hållbart. Då blir vi fria. Precis. Så att Guds lag, Toran och Guds 10 bud, de är bra. Vi mår bra av dem. Ja, men precis. Det är goda grunder. Och de vill vi
hålla för att vi älskar Gud, för han har skapat oss och vet vad som är bäst för oss. Ja. Men det ska inte vara en börda som att det är så jobbigt att följa Herren, utan han vill göra den här bördan lätt. Gör det. Precis, och det är ju det som är budskapet som Jesus säger. Vi ska fortsätta att prata, men jag vill bara säga att snart så kommer Monica komma in och vi ska få en uppdatering igen och Peter ska få sjunga mer alldeles om en liten stund. Är det någonting mer du vill skicka med tittarna? Sådär. Jag vill skicka med tittarna att nu är vi i den kanske bästa perioden på året när det grönskar, det blommar och naturen, fåglarna, djuren. Så om du inte är troende, ställ klockan vid soluppgången eller vad med när solen går ner. Bara ställ dig och titta på skapelsen. Vilket under det är alltså. Det är inte en slump. Nej. Allt är så fantastiskt. Och jag gillar ju olika argument för skapelsen. Till exempel att jorden, solen, planeterna är perfekt avstånd för att det överhuvudtaget ska kunna finnas liv. Ja, vad precis. Kommer det sig? Ja, nej, precis. Därför att det finns en skapare och den här skaparen ville dig. Han ville mig. Han vill ha kontakt med dig. Ja. Så pröva det vi har sagt. Och relation. Precis. Förundras över skapelsen så tror jag att den här tacksamheten kommer komma. För många pratar om tacksamhet idag, även sekulärt. För de har fattat att det är bra för oss. Men de vet inte vart de ska rikta den. Nej. Rikta den till vår Herre. Ja. Han kommer respondera, jag lovar. Underbart. Stort tack för att du har varit med oss ikväll. Det är så roligt. Jag hoppas kanske få se dig mer någon gång, för man vet aldrig. Jätteroligt att vara här. Tack så mycket. Ja, det är väldigt roligt. Så vi ska få höra två sånger till alldeles strax. Vänta lite här. Ja. Vi ska få en promo först medan Peter gör oss i ordning. Så kommer vi strax tillbaka. I Gamla Testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya Testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Tack Peter Popp Lundbäck. Och välkommen tillbaka säger jag, Peter, en annan gång. Ha det så bra, tack för ikväll. Nu har vi bytt gäst. Så nu har jag en tjej bredvid mig här som heter Milo Ingerstam. Välkommen. Tack så mycket. Jätteroligt att få träffa dig. Ja, kul att vara här. Ja. Du bor i Åsa. Ja, jag kommer från Åsa och jobbar i Vallersvikskyrkan då, som ungdomsledare. I Frillesås då? Ja, precis. Grannbyn till Åsa. Grannbyn till Åsa, jajamensan. Ja. Inte så långt ifrån varandra givetvis. Nej. Det är ganska nära. Och vackert är det också. Ja, det är väl en camping som drivs av kyrkan. Kyrkan är helt enkelt. Ja. Ja, precis. Så vi har ju väldigt stor sommarverksamhet och så har vi ju året runt också med gudstjänster, ungdomsarbete och aktiviteter med barn och så. Men sommaren är ju våran prime time verkligen. Ja, det. Och där jobbar du som ungdomsledare. Ja, precis. Ja. Hur länge har du gjort det? Jag började i augusti för snart 2 år sedan då. Så det har varit en väldigt spännande tid. Ja. Det har gått både jättefort och jättelångsamt. Ja, jag kan tänka mig det. Ja. Jag förstod, vi pratade lite innan där och församlingen, det verkar ha vuxit. Det var så intressant att höra hur, alltså från att vara lite mindre och hur ni har involverat alla tillsammans.
Och det jag tyckte var så intressant, det var äldre och yngre. Mm. Att det är liksom, att det inte bara är yngre för sig och äldre för sig. Mm. Utan du berättade liksom hur ni, ja men hur upplägget är. Mm. Och hur liksom, hur är liksom grunden, de äldre? Mm. Har de liksom gått till pension och sen så gör de inget mer? Eller hur tänker de där? Nej, men det, jag tror att alla drömmer ju om det. Jag hör det mycket i alla såna här ungdomsledarsammanhang. Och när man pratar om vad vill vi med kyrkan. Att, ja, men alla vill ju att kyrkan ska växa. Och vi vill att de yngre ska få vara med de äldre. Och att det ska vara generationsöverskridande. Och man pratar ofta om det som kyrkans styrka. Att det är inte bara yngre, utan här får faktiskt äldre och yngre och alla däremellan mötas. Mm, mm. Och det är fantastiskt när det är så. Ja. Men alldeles för ofta så ser man att ungdomarna, de är i källaren. Både ofta fysiskt men också metaforiskt. Och de äldre har sin gudstjänst där uppe. Och i vissa situationer är det nödvändigt att ha det så. Men jag tror att det finns en väldigt styrka i att försöka blanda på alla sätt. För i vår församling har vi sett att de äldre som har fått bli engagerade på olika sätt med ungdomarna, att de har verkligen älskat det och upplevt att de fått en, ja, men som en extra kick i sin kallelse. Och det är fantastiskt att se dem verkligen komma till liv när de möter ungdomarna. Mm. Och de brukar säga det att så här, jag har blivit 10 år yngre när jag var med de här ungdomarna. Ah. Men jag tror att det är minst lika viktigt för ungdomarna. Ah. Och de lär sig så mycket. Ja, men alltså att hjälpa varandra och stötta varandra. Ja. Det är ju så att de äldre har ju ett längre liv och varit med om saker. Och att finnas där och bära varandras bördor, be med varandra, för varandra. Det är fantastiskt. Mm. Precis. Och jag tycker det här just där surf church då, som det är. Mm. Och som din pappa som kommer komma in alldeles om en liten stund också. Så kommer få berätta mer om sådär. Men du kan få berätta lite hur det fungerar. Mm. Absolut. Mm. Surf church är ju då ett initiativ som min pappa har varit väldigt drivande i. Och det är ju en satsning för att nå surfarna. Och liksom blanda ihop surfandet och kyrkan. Liksom. Att visa på att kyrkan är inte begränsad av att vi sitter i våra kyrkbänkar med knäppta händer och sjunger våra psalmer. Ibland är det så, men ibland så är det att vi är ute och surfar på havet och samlas och grillar efteråt. Liksom. Och förra året hade vi ett surfläger för lite äldre ungdomar i gymnasieåldern. Och då blandade vi andakter och grill och liksom häng på stranden med beachvolleyboll. Vi samarbetade med Beach Church och så hade vi också surf då. Så det var med Beach Church och Surf Church och Ekumeniakyrkan. Så det var en väldigt härlig kombo. Ja. Det blir tydligt att Guds rike är större än vad vi tänkte. Jag tänkte inte på att vara på ett sätt. Nej. Visst har grunden och Guds ord. Alltså det är ju liksom självklart, det är ju grunden. Exakt. Men att vi också kan få uttryck och att vi kan få ha roligt, som Peter sa här. Att vi får ha glädjen. Och då är det liksom att kunna aktiviteter och röra sig. Alltså det är ju jätteroligt att alla får ta plats. Ja, och man pratar ju om det ofta med ande, kropp och själ. Aha. Att ja, men det är lätt att man kanske tänker att träning och liksom sportande och så, det är någonting man gör på fritiden. Typ ungdomarna, det är lätt att man ibland blir lite så med konfirmanderna att ja, nu ska de ha fotbollsträning istället för att gå på gudstjänst. Men det går hand i hand, som så mycket annat i kyrkan och livet som kristen. Det är inte här är mitt liv och här är mitt liv med Gud som är på söndagarna eller när jag är i kyrkan. Det som du säger, hand i hand. Mm. Alltså det är ju liksom att det ena behöver inte, så länge inte någonting tar makt över mig. Det är ju så att i hand så, det är ju perfekt. Jag tror Gud vill ha den harmonin i oss. Precis. Mm. Och han har också skapat både våra hjärnor och liksom vårt mående och allt sånt. Och vad vi längtar efter och drömmer om och vår fantasi. Mm. Och förmågan att skapa, det är också mycket det som är att vi är skapta till Guds avbild. Är att vi också har en kreativ hjärna. Vi har en förmåga att skapa och tänka ut nya saker. Mm. Men vi har också
men liksom alla behov ryms i Gud. Mm. Att få springa 70 varv runt kyrkan om det är det man behöver. För den som behöver det. Ja, precis. Och den som vill sitta still så är det okej. Okay. Ja, exakt. Ja. Två saker kan vara sant samtidigt. Ja, men precis. Liksom. Men jag förstår att ni har mycket grejer på gång. Och ni har haft Pankokskyrkan var det också, va? Mm. Hur går det till? Vad är Pankokskyrkan för någonting? Ja, Pankokskyrkan är någonting som vi har jobbat med under många år i vår församling. Mm. Och har varit ett projekt för att nå ungdomarna i byn. Frillesås är ju ett ganska litet samhälle. Jag tror att många från mindre orter vet hur det är med epakultur och allt sånt. Mm. Men att också visa på att kyrkan är en plats där alla får vara. Mm. Ibland när jag möter konfirmander eller yngre ungdomar ofta så, eller äldre personer också, så säger de det att får jag vara i kyrkan? Jag är inte kristen. Eller en gång så var det en kille som hade keps på sig i kyrkan och som kom in och han var så här, åh nej, men nu måste jag ta min keps, jag är i kyrkan. men att få visa på att kom och käka pannkakor om du vill det. Men ni åkte och hämtade, var det så? Att ni åkte runt lite grann ut i samhället? Och precis, så det var ju min pappa igen då. Ja. Och vår pastor och några fler då, som åkte runt och hämtade upp ungdomar. Liksom, och sa, vi har pannkakor i kyrkan. Och ändå har ett väldigt tydligt och inte kompromissa med budskapet, det som vi står för. Mm. Att vi kan nå ut till andra, vi kan välkomna in, men också stå väldigt rakryggade och visa vad det är vi tror på. Precis. Du pratade någonting om att ni hade, eller har, läxhjälp. Mm. Vad är, någonting med wow, det var hette någonting. Ja, vad är det för någonting? Läxhjälpen är, igen då, eftersom Pankarkyrkan ligger på is tillfälligt, så har vi det som ett sätt att försöka nå ut. Det var... Men i skolan i Frillesås så hade de läxhjälp ett tag och sen lades det ner. Så det var när jag jobbade i skolan lite grann så var det många som pratade om det. Att barnen har ingenting eller de får liksom ingen hjälp med sina läxor. Och vi såg också att det är många som inte kan få hjälp hemma. Och att ungdomarna, de bygger en sån gemenskap liksom med att få leva livet tillsammans. Mm. Igen det här med att det inte är kyrklivet och hemmalivet. Nej. Utan till och med läxläsningen kan de göra i kyrkan. Det är livet. Ja, precis. Att dela det liksom. Ja. Ja, och sen wow är ju vår ungdomsgrupp. Så att det är liksom vår fredagkväll för ungdomarna. Ja, okej. Okay. Med andakter. Och då brukar det vara ganska många ungdomar, eller hur? Det varierar ganska mycket. Ja. Det är alltid så med ungdomar. Kommer det en nyckelperson så kommer hela så kommer gänget. Liksom. Ja, det är klart. Men det är väldigt spännande. Man får som ledare verkligen bara överlåta sig till Gud. Att inte bli stressad om det är någon kväll som det kommer färre. För helt plötsligt så bara dyker folk upp. Mm. Eller så blir det liksom de fem sitter man och har ett jättestarkt samtal med. Mm. Och att liksom inte begränsa Gud i vad han kan göra bara för att man själv har en föreställning om hur det bör vara. Precis. Utan att han får göra sin grej och vi får bara hänga på. Låta honom göra låta det. Honom liksom. Leda. Ja. Ja. Jag tänker, vi pratade, jag och Peter här förut, om att ta emot Jesus och sådär. Hur har tron, hur länge har du liksom växt upp i tron då? Mm. Eller hur liksom har din tro blivit stark och tydlig i ditt liv? Jag är uppvuxen i en kristen familj då. Mm. Och i den församlingen som jag jobbar nu. Så det har verkligen varit en fantastisk plats att få växa upp i. Växte in i den platsen kan man säga. Ja, verkligen. Så jag har ju haft med mig de här klassiska söndagsskoleberättelserna och allt sånt. Men jag kände också när jag blev tonåring att jag behövde ta ett eget beslut. Jag behövde verkligen pröva det här, om det här är på riktigt. Om jag ska hålla fast vid det så måste jag ju ta ett eget beslut. Jag kan inte bara leva på mamma och pappas tro. Liksom. Och som det är för många tonåringar så är tonåren en väldigt tuff tid. Mm. Jag mådde väldigt dåligt och kände att det enda som höll var Jesus. Och sakta men säkert så fick han visa vem han var. Jag var väldigt arg på Gud under en lång period och var verkligen så här, Gud, hur kan du låta det här hända? Ja. Och jag tror att många brottas
fast med den frågan att ja, men hur kan en god Gud tillåta lidande? Men jag fick verkligen uppleva att han är också en god Gud. En god och en nära Gud som är värd allt. Och han liksom är så personlig. Han lät mig ha min process. Ja, men jättehärligt. Du gick gymnasiet och så gick du någon bibelskola. Ja, efter det. Exakt. Jag gick på Mariannelunds folkhögskola i Småland. Ja. Så gick jag en kurs som heter Bibelväxa med lärjungeinriktning. Och sen gick jag en kurs som heter Bibeltjänst som är lite mer ledarskap och församlingsarbete. Har du känt till länge det här med ledartjänst om man säger så? Har det liksom kommit på senare år eller har du känt det tidigt i livet? Jag vet inte riktigt när det kom, men jag har nog alltid känt att det är kul att bestämma. men sen när man gör det, ju äldre jag har blivit liksom, och när jag börjar fundera på kyrkan och så, då är det ju verkligen inte jag som ska bestämma som ledare, utan tvärtom att få vara en ledare som låter Gud bestämma. Ja. Och sen får jag liksom förmedla det vidare. Men jag känner en väldigt stark kallelse till just den här tjänsten som jag står i nu. Men redan i gymnasiet. Då fick jag öva mig på lite ledarskapsgrejer och så. Ja. Och hålla andakter. Jag tyckte det var jättekul. Och upplevde verkligen att Gud la det på mitt hjärta. Och just de ungdomarna som var i Frillesås då. Att han, det var som att han talade till mig nästan varje dag. Att men det här ska du komma ihåg. För det här behöver de höra. Under flera års tid. Liksom. Ja. Och, just att få möjligheten att få prova på. Så. Och du har ju hunnit med ganska. Du är inte jättegammal så du har hunnit med. Mycket är ju fantastiskt. Ja. Och se dig och höra dig. Det bara skiner om dig. Det är verkligen, ja, det är verkligen Gud. Verkligen. Det var så roligt. Jag var på en buss för ett tag sedan och då hade jag bett Gud. Ibland så ber jag lite så här roliga böner. Så här, ja, Gud, jag är lite tråkigt. Kan du inte göra något kul? Och så var det så här jättelång kö. Det var ersättningsbuss och så för tågen var inställda. Och sen sätter jag mig på den där bussen och så sätter det sig en kille med piercings och coola flätor och liksom och solglasögon. Och så började vi prata och han är muslim. Och jag fick dela min tro med honom. Och han delade vad han trodde på för mig. Och han sa, alltså jag gillar dig. Det känns som du tar jättemycket droger. Och jag bara, nej det är den heliga ande. Men det var så häftigt att kunna. Han kunde känna han kan det. Se att det är någonting som händer här. Liksom. Och att jag kan få säga det, att det är Jesus. Det är Jesus som har förvandlat mitt liv. Och det var till och med någon som inte alls delar ens tro. Det är fantastiskt. Kan märka det liksom. Uppmuntrande. Verkligen. Åh, vad gott. Du har konfirmander och så också på, är det vinterhalvåret då? Och så är det surfkörs på sommaren eller så? Ja, vi har lite så här sporadiska konfirmationer. Men du pratade om någon konfamormor, tyckte jag var lite häftigt. Precis. Vi har haft förra årets konfirmander då, så hade vi en konfamormor i ledarteamet. Och det är verkligen någonting som jag vill tipsa alla församlingar om att ha. Att verkligen ta vara på de äldre i de sammanhangen också. För ungdomarna älskar ju henne och hon är en glad äldre dam som verkligen brinner för Jesus. Och de blir jättefästa vid henne och kallar henne vid mormor när de möter henne i mataffären. Så det är också ett sånt viktigt sätt att få ta vara på de äldre och det som de verkligen har att erbjuda de yngre. Men också att de yngre får utmana ibland och ställa de här spetsiga frågorna. Precis. Som man kanske inte blir så van vid att svara på alla gånger. Det krävs lite sådär fördragsamhet och tålamod, de här kärlekens frukter. Mycket tålamod. Jättemycket tålamod. På bägge hållen, tänker jag. Både för de äldre och för de yngre. Ja. Men det tycker jag verkar jättebra. Att man blandar åldrarna verkligen. Och att de hjälper de yngre i bön. Ja,
Verkligen. Och stöttar det och talar om det och säger vi är med er i bön. Och de kanske kan tycka att vissa saker är lite, lite crazy. Alltså. Men de gör det ändå för att de litar på att Gud är med. Precis. Och det är jättestort. Mm. Och det är så häftigt för många av de konfirmanderna förra året. De var, men det var nästan ingen som kom från kristet hem. Liksom, och många som aldrig hade varit i kyrkan innan. Och så får man se liksom hur hela församlingen sluter upp och bär de här konfirmanderna i bön och pratar med dem på gudstjänsterna. Det är och, fantastiskt. Och, det är häftigt att se hur alla vill bara de ungas bästa. Ja, men det är jättegott. Du hade ett, jag tänker vi ska gå ner lite för landning, och du hade ett ord du ville dela. Ja, ja. Jag har det här i mobilen. Det är bra med Bibeln i mobilen. Ja, väldigt smidigt faktiskt. Det är andra Korinthierbrevet 4. Och det här är ett ord som har burit mig mycket i min tjänst. Men också det här med att man kan få tjäna med sina gåvor oavsett om man har saker som man känner att man kanske blir hindrad av. Att Gud vill ha det som är våra svagheter också. Mm. Då står det från, jag läser från vers 1. Därför när vi genom Guds barmhärtighet har denna tjänst så ger vi inte upp. Vi har tagit avstånd från allt hemligt och skamligt och använder inga knep. Vi förfalskar inte Guds ord utan lägger öppet fram sanningen och överlämnar oss inför Gud åt varje människas samvete. Om vårt evangelium är dolt så är det dolt för dem som går förlorade. Den här världens Gud har förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar från evangeliet om Kristi härlighet. Han som är Guds avbild. Vi predikar inte oss själva utan Jesus Kristus som Herren och oss som era tjänare för Jesus skull. Gud som sa, ljus ska lysa ur mörkret. Han har lyst upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Men denna skatt har vi lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från oss. Vi är ständigt trängda men inte instängda, rådvilla men inte rådlösa, förföljda men inte övergivna, nedslagna men inte utslagna. Alltid bär vi Jesu död i vår kropp för att också Jesu liv ska bli synligt i vår kropp. Underbart. Och det tycker jag är en väldigt bra, en bra text som kan vara uppmanande för oss att våga göra det som Gud kallar oss till. Oavsett om vi känner att vi har våra svagheter så får vi ha dem i lerkärlen för att vi ska vara svaga, vi ska vara sköra. Men det är för att Guds kraft ska få lysa genom oss. Men underbart. Tack. Tack Milo för att du har varit med och delat och verkligen Gud välsigna dig i det arbete som du gör. Tack. Så roligt att få det här. Kommer snart din pappa komma in och fortsätta att berätta lite. Jag tänker, skriv gärna i chatten om ni har bönämnen och så kommer vi ta det om en liten stund. Monica ska få ha en liten uppdatering tror jag här nu. Ja, nu sitter jag här med Peter Ingerstam. Och som är vår, jag var tänkt säga första och sista gäst. Du var med från början. Mm. Ja. Och nu är du vår sista gäst i det här programmet. Och du är tillika Milos pappa. Stämmer bra det. Ja. Som du är mycket stolt över, förstår jag. Jag är stolt över alla mina barn. Ja. De är grymma. Ja. Berätta lite vem du är och vad har du för familjesituation. Och när blev du frälst? Upplevde frälsningen? Mm. Alltså jag är lyckligt gift med min fantastiska hustru Ulrika. Och vi har tre tjejer i familjen. Så det är fantastiskt. Och familjen för mig betyder väldigt, väldigt mycket. Min fru var... jag var själv några dagar. Från att ha haft fyra tjejer i huset så var jag helt själv i tre dagar. Det var ju jättestråkigt, va? Jag tyckte det var det. Ja, det var det. Nej, men familjen betyder mycket för mig. Det är på något sätt basen i livet. Mm. Familjen och min tro då. Och mitt liv som ung då, jag har ju uppväxt i både min farmor och eller min farfar och morfar var ju pastorer. Och kommit från ett kristet hem. Men jag kände sen när jag var jag döpte mig när jag var tidiga tonår. Men framförallt när jag kom ut i affärslivet så kände jag att jag behövde bestämma vilken väg jag ville gå. Mm.
både med min bas som tro, men också vad jag ville leva för liv framåt då. Så då hade jag en situation där jag bad till Gud att nu får du leda mig. Hur ska jag leva mitt liv? Och jag är en liten adrenalinjunkie, alltså gillar kickar i livet då. Men då bestämde jag mig för att verkligen satsa på min tro. Och också när jag var ute i affärslivet då valde jag själv att inte dricka alkohol. Och för mig var det viktigt, för jag ville ha kickar av rätt saker i livet då. Så att och alla får ju liksom, alltså allt är tillåtet men allt är inte nyttigt för dig. Mm. Så att jag har liksom inga synpunkter på det. Men för mig var det viktigt att välja en väg att gå för mig som passade mig, i och med att jag är lite adrenalinmänniska då. Så det var grunden, och sen har jag alltid hållit på med seglingsporter och surfing då. Och jag hade väl kanske lite svårt att sitta still i kyrkan. Alltså mycket myror i brallorna, va? Så att jag kände att det måste finnas någonting annat än att bara sitta på bönemöten och sjunga och så då. Så ganska tidigt höll jag på med sportsliga aktiviteter. Och drog igång vissa saker där jag kommer från i Stockholm då. Men som också resulterat i det initiativet som vi nu driver i Valdersvik då. Ja, och det var det som fängslade mig lite grann när jag såg artikeln som de skrev om i Dagen där de intervjuade dig. Att du är ansvarig för Sveriges första och hittills enda surfkyrka. Stämmer. Hur kom den idén? Nej, men återigen, att ha tron kombinerat med sport. Här har vi hört tron kombinerat med musik från Peter Popp och Milo och tron, ungdomsledare och jobbar framåt då. Och då känner jag att det måste finnas utrymme för det. Så redan faktiskt 1991 så var jag och en kille som heter Stefan Andersson som är med i församlingen också då. Vi var ute och surfade i Danmark tillsammans med, alltså, budskap om Jesus i våra surfsegel då. Och sen nu faktiskt för 3-4 år sedan så kom vi på att det var ju för 30 år sedan vi träffades första gången. Vi har inte sett sedan dess. Ja. Och nu håller vi på och jobbar i Valdersvikskyrkan då ideellt. Och med Surf Church då. Men för, jag tror 12 år sedan, det var en artikel i Dagen om vår församling i Valdersvikskyrkan. Alltså lite församling med stora visioner. Vi vill bygga en ny kyrka vid havet. Och vi vill också satsa på surfing då. Och jag tycker det är så fascinerande att vara i en kyrka, jag kommer inte ihåg hur många medlemmar, var kanske 30 stycken när vi kom dit. Och så pratade vi om det här, att börja satsa på sportsliga aktiviteter som surfing då. Och då säger då de som är i församlingen, som alla då kanske har plus 65 då uppåt, satsa på surfing, kristen tro och mission. Och då säger de, ja men det här ska vi satsa på. Fantastiskt. Och de var också med då, de äldre, och bidrog till Sri Lanka då. Då jobbar vi med Surf in the Nations då, en amerikansk organisation då. Men jag tycker det är så härligt att de äldre i kyrkan sitter och säger ja till någonting som de kanske inte riktigt visste vad det var. Ja. Men det handlar om tron på Jesus, det handlar om sport och det handlar om mission då. Och sen när vi hade fått den här fina kyrkan så kände jag också att ja, men nu är det dags för oss som församling att ge tillbaks. Alltså ge tillbaks till andra. Och så funderade vi på olika initiativ där. Och ett av de initiativen då, det var ju när jag träffade Peter Popp Lundbäck på en fest. Och vi började prata då, och vi är på ganska mycket båda två, va? Så vi hade en diskussion där, och sen insåg att han gör ju precis exakt det som jag skulle vilja bidra med. Och det är några saker som är speciellt med det här initiativet. Och som vi pratar, som jag delar med Peter, det är alla människors lika värde. Och alla människor har en plats, oavsett vem man är eller hur man fungerar. Mm. Och det här tycker jag är otroligt viktigt, särskilt i dagens samhälle. Att alla människor är välkomna. Och jag tycker det är viktigt, det finns organisationer som Kick, Sport for Life, och det finns ett surf-skates-initiativ i Varberg också. Att det ska finnas utrymme för alla som kanske inte kan sitta still i kyrkan. Mm. Så att, ja men det brinner jag mycket för. Och även då vi som både Peter och jag, som kanske är lite överaktiva sådär, att vi möter ju människor som kanske själva är full fart på liksom. Mm. Så att jag tycker det är jättekul. Mm. Ja, och just det här att ni kan kombinera, som du säger, ni får en kontaktyta där ni kombinerar kristen tro med aktiviteter just för att det ska fånga upp och där sprida evangeliet vidare i när ni ändå håller på med det ni tycker är roligt.
Och det gör ju också att ni får ungdomarna knutna till er. Ja, nu sommaren har vi alltid haft som församling en stor aktivitet. Men vi har lagt till surfing och dans under då våra sportveckor och sommarläger. Men det som förra året så hade vi väl kanske tre läger. Ett som Melo var ansvarig för. Jobbar med 30 ungdomar ungefär från olika församlingar. Vi hade ett som vi sa bara kom. Får vi se vad det blir. Och vi hade ett annat som då kom utifrån det här öppna mötet där det inte fanns någon planering, som blev ett nytt läger som vi gjorde då. Och sen hade vi nu för några dagar sedan så hade vi SM då i kitesurfing och ett VM-kval och tillika då en olympisk gren 2024. Och det här tycker jag då är så fantastiskt. Vi har fått en helt unik plats på jorden att vara på. Och förbjuda mina surfvänner, vissa har en tro, andra har inte en tro, komma in i vår församling, stå tillsammans med församlingsmedlemmarna, är ju fantastiskt. Och sen bara när du säger att nu bjuder du på mat, va? Och i vår kyrka ber vi för maten. God bless this food, amen. Och då tycker jag det är så, det är fantastiskt att de får komma in i våra miljöer. Vi hade första tävlingen 2020. Och då var det ju Sveriges första SM i kitesurfing. Så vi brukar skämtsamt säga att det första dopet var i Vallersvik då, och sen så att det första SM i kitesurfing då. Men då var det ju folk som, alltså vi satt ju och pratade om Jesus med surfarna där. Ja. Och det var ju några av världens bästa kitesurfare som kom till vår kyrka. Men det gillar jag. Och det kan hända. Jag jobbar också med att utveckla svensk segling. Ett initiativ vi har då med Svenska Seglarförbundet. Och där pratar vi om hur ska vi samarbeta, hur ska vi hitta nya allianser, alltså som seglarförbund då. Mm. Och då sa jag det. Ja, men vi har precis arrangerat SM och Sweden Foil Open då i Vallersvik. Vi har ju platserna precis vid havet. Och det finns flera i Sverige. Vi har ju Skåne, vi har ju Halmstad. Så jag ser framför mig att en samverkan med den liksom profana idrotten i våra kyrklokaler. Så det är någonting som jag känner och brinner väldigt mycket för. Mm. Jag läste också någonting här i det här som jag tyckte var lite roligt. För att du hade en vision. Mm. Och visionen var bland annat att det inte skulle hänga en massa kappor och rockar i foajén i kyrkan. Utan det skulle vara fulla våtdräkter. Ja. Och den visionen har jag gått i uppfyllelse. Ja, jag har ett kort hemma. Det är fantastiskt. Där i själva foajén i kyrkan där det hänger kappor då, så hänger det en 15 stycken våtdräkter istället då. Och sen även då när vi har kyrkkaffet då är det ju faktiskt rätt roligt att se då surfarna i våtdräkter sitta tillsammans med liksom kyrkobesökare som det var 2020 var det så. Och den kombinationen tycker jag är fantastisk. Mm. Och jag uppmuntrar ju också mina surfvänner, troende eller icke-troende, att också respektera de äldre i församlingen. För det är ju faktiskt därför vi har kunnat göra det här. Mm. Så att jag kände sist nu för några veckor sedan när vi körde tävlingen då, att det finns en stor respekt för de äldre och vad de har möjliggjort för oss då. Mm. Så att, Det finns tre uttryck jag säger. Kitesurfing, windsurfing och wingsurfing. Ja. Vad är wingsurfing och windsurfing tror jag vet. Mm. Men vad är kitesurfing? Och du kan få berätta, vad står alla de där för? Kitesurfing, det är alltså, du har en bräda på vattnet. Ja. Sen har du en bom. Och sen har du linje på 20 meter. Ja. Och där uppe hänger en kite då. Så det är kite. Och sen finns det något som är windsurfing. Och där har du en bräda. Och så sitter en mast i brädan. Och ett segel. Och sen är det wing foiling, wing surfing. Mm. Där står du på en bräda och så håller du ett segel ovanför huvudet. Ja, just det. Mm. Och det är väl den som är den kanske snabbast växande sporten i Sverige just nu då. Mm. Det är ganska höga farter man kommer upp i det. Ja, om man tar höjdhopp då så är, jag tror den som har hoppat högst nu är 35,3 meter man har hoppat. Oj. Och jag tror den snabbast uppmätta hastigheten på vattnet ligger runt 55 knop. Mm. Och när vi hade Big Air-tävlingen då 2020, då hoppade de 16,6 meter upp i luften då. Mm. Så att det är ganska spektakulära sporter. Mm. Det här med bräda, så att säga, paddleboard eller supbräda som man nu kallar, det är någonting som har vuxit väldigt mycket också.
och som man kanske börjar med, eller? Ja, alltså jag tycker det som är så kul då, och det vi kommer göra om några helger här med Peters gäng här då, det är ju att alla kan ju komma ut på vattnet. Och här är ju en möjlighet, det är ju Stenungsögården och Stenungsögstiftelsen som vi har sökt bidrag hos. Som har gjort möjlighet för oss att köpa in fin utrustning. Mm. Och då har vi sådana paddelbrädor och alla kan ju ställa sig på en bräda och paddla. Och så har vi lite kajaker och vi har lite wingsurf och lite windsurf. Ja, okay. Ja, vi har i princip alla de här grenarna. Men det tycker jag är alltså att jag ser framför de här 45 stycken personerna som kommer komma till vår församling från Love the Hood. Det kommer vara flera religioner och det kommer vara folk från hela världen. Mm. De kommer komma till oss och det kommer vara fullt med aktiviteter. Och sen kan de prova på att vara ute på vattnet. Då. Mm. Och jag kände när jag var ung då att man pratade om alla nådegåvor. Jag kommer ihåg när det var någon som sa så, men Peter, du ska bara börja tala tungor. Och så kände jag att nej, det var inte min grej, va? Mm. Så gick jag hem och läste där i Korintherbrevet någonstans i 13-14. Så läste jag om andra nådegåvor man kunde ha. Det finns andra gåvor man kan ha än att bara tala tungor. För det var inte min del. Så där blev jag liksom lite rebellisk och så kände jag att nej, men det finns andra saker. Jag har andra saker, men det här var inte min grej. Och likväl som kyrkan är fantastiskt där med musik. Det är ju enormt utbud. Mm. Men det finns ju massor som håller på med idrott som gillar det istället då. Och återigen, Quick, Sport for Life, Surf in the Nations. Så det tycker jag är kul. Och sen vill jag då tillägga en sak då. Det är att det initiativet som Surf Church tillhör, vi kallar för Surf Church Collective. Och där har du alltså kyrkor på Hawaii, du har i Sydafrika, du har Biarritz i Frankrike, du har i Kalifornien. Alltså du har på alla coola surfställen i världen. Finns de här kyrkorna. Och så finns det Wallersvik då. Men jag känner ju att jag har en vision tillsammans med Surf Church Wallersvik. Det gör att vi ska få växa. Ja. Och som jag sa förut, det finns i södra Sverige fantastiska gårdar. Och tänk om vi kan samarbeta med seglarförbund och utnyttja de här på ett bra sätt. Och få blanda de platserna vi har, den kristna tron och klassisk segling eller kite. Så jag hoppas på att se flera surfvänliga kyrkor. Alltså kyrkor som säger, vi är beredda att ta emot de här surferna. Eller det kan vara skejtare. Mm. Men våga attrahera lite grann den nya generationen. Oavsett vad det är för sporter. Då. Mm. Så att det inte blir en... Ja, så man hittar det nya. Ja. Men det viktiga är, som jag känner då, det är ju liksom, jag gör det här för jag vill att folk ska möta Jesus. Och att de ska alltså, få Jesus som sin personliga frälsare. Och det tycker jag är, liksom, det är grunden i detta. Och det här är ett sätt att göra på för oss. Ja. Och det är ju det som är så fantastiskt. Att, för det har funnits det där att vi har låst oss lite grann att man ska in i kyrkan och där ska allt hända. Men att man får gå ut och möta folk och möta de intressen som folk har och få in den gemenskap, bygga relationerna på det sättet och fånga upp dem och där också sprida evangeliet. Det, alltså jag tycker det är helt fantastiskt vad mycket nytt som kan växa fram. Ja, det som hände den här helgen vi hade var i oktober-november tror jag, det var 30 personer på en kyrka. Då hade jag sett fram emot att alla skulle sitta i kyrkbänkarna. Och det var en kille som kom och det visade sig att ja, han pratade och sen visade sig att han var ju Sveriges bästa surfare. Och ingen av oss kände honom. Nej. Från Skövde faktiskt. Men sen visade sig att när söndagen kom, då hade vi 2,5 meter vågor ute på udden. Var låg vi mötet någonstans? Ja. Vi var ju ute på havet. Ja. Och det är där jag menar, våga tänka lite annorlunda. Ja. Jag tror det är viktigt. Mm. Vad har du för åldersgränser? Vad jag tänkte säga... När börjar man, när är man för gammal för att vara med i surf? Nej, men alltså det finns inga åldersgränser. Och det är det som jag tycker är så fantastiskt. Vi kan stå på en bräda och paddla. Min pappa gjorde det första gången som 83-åring. 83? Han hade aldrig stått på en paddelbräda. Tjena farsan. Och det tycker jag är fantastiskt. Och även när du kitesurf eller kör med andra sporterna så kan du välja att segla fram och tillbaks eller så kan du hoppa högt då. Mm. Så alla har väl olika nivåer och vi vill ju ge möjlighet för folk att få prova de här grenarna utan att betala de här pengarna som det kostar. Det ligger lite utmaningar i det. Jag kan säga att jag har testat att stå på bräda och paddla.
Vi köpte till våra barnbarn som nu är 10 och 12 år, men det är väl 3 år sedan ungefär. Och, så att i 70-årsåldern där då, så tänkte jag, vad konstigt om inte jag ska klara detta. Mm. Det handlar ju om balans också. Så jag satt på brädan först och paddlade, så tänkte jag, men jag var ensam. Mina barnbarn var och lekte med grannbarnen nere vid stranden, på deras strand. Och så tänkte jag, nej men jag försöker ställa mig upp, och det var lugnt. Mm. Så jag gjorde det. Bra. Och började paddla där, och så tänkte jag paddlar väl fram där barnbarna och deras kamrater är. Och så hör jag dem skrika, men titta, mormor står på brädan, skriker de. Och då när jag vänder mig om och tittar, så vad händer då? Då hamnar jag i vattnet. Ja, men det är ju ett sätt att, lära sig. Och... Det var ett sätt att lära sig. Ja. Men jag såg också, det går att öva upp sig och testa även ung som gammal. Så vill du gå på surfskola, så ska ni snart ha surfskola, va? Ja, men alltså, hela sommaren har vi öppet. Och så. Och sen vill jag tillägga en sak också. Att vi har ju då, det finns en systerorganisation som heter Christian Surfers. Som står här då. Ja. Och det är en global organisation där målet är att nå ut till alla surfare i världen med kristna budskap, alltså med budskapet om Jesus. Och det är en organisation som ett nätverk då. Och sen kan man säga då att när man då ska docka in, då kommer man till en surf church. Alltså då går man in i en kyrka, så surf church är kyrkan då. Så att vi vill ju nå ut till alla liksom surfare. Men vi vill också använda surfingen för icke-troende att komma och prova. Likväl som vi gör här nu i juni med Peters gäng. Mm. Fantastiskt tycker jag. Man hittar många olika sätt att nå ut med evangelium. Och det här är ett av de nyare sätten som man inte är van. Men som kanske växer fram mer och mer. Och att man då inte är rädd för att gå utanför ramarna. Men man har målet och man vet vad det är man vill sikta på. Mm. Och vad man har sin vision och vad det är som driver den. Och under den tiden fånga upp, bygga relationer för att också man ska få möta det kristna budskapet. Och så jag vill tillägga en sak också. Att vi har en missionssatsning i vår kyrka. Mm. Tanzania och Kenya med Music Hanson. Och Love the Hood då, som vi också är med och stöttar. Och sen har vi Rumänien och Ekumenikyrkans centrala och sen vårt eget. Men det som är kul här, tyvärr kunde inte Cesar. Grattis på födelsedagen, Cesar. Ja, okay. Han kunde inte komma. Nej. Han fyller år idag. Okay. Så Cesar är en medlem i församlingen och en surfare. Han har ju varit med Peter i Tanzania. Och med Svante då och Peter. Och sett det här. De har varit hos Masaierna. Och han har nyligen kommit hem från Rumänien. Och jag tycker det är så fantastiskt att Cesar som är 20 år, han visar intresse för mission. Och det gör ju församlingen glad. För han kom ju hem som ung tillsammans med Svante och berättade vad som har hänt i Rumänien. Berättade vad som har hänt i Tanzania. Och han är en av surfarna i kyrkan. Så att hur ungdomarna både i församlingen men utanför församlingen blir intresserade av det här. Och också alltså själva missionen att göra gott för andra. Mm, mm. Fantastiskt. Det jag känner är att jag skulle vilja att vi tillsammans ber om Guds välsignelse över er verksamhet. Tycker och att ni verkligen får nå fram med det som är målet för er verksamhet. Absolut. Sen finns det liksom många olika sorters material och redskap man kan använda för att kunna peka på Jesus på ett bra sätt. Så att om jag säger så här att vi avslutar vårt samtal med dig. Har du något mer annars du känner att du skulle vilja tillägga i det här? Nej, men jag tycker det känns väldigt trevligt och gott. För då tänkte jag att vi avslutar med det och så säger jag stort tack till dig och till Milo och till Peter Popp som ville komma och vara med i vårt program som har varit väldigt brett. Mm. Och ni har verkligen bjudit på er själva och vi ser vad ni brinner för. Mm. Och jag önskar er Guds rika välsignelse i det fortsatta jobbet. Jag tackar för. Och en stort både eloge och Guds välsignelse till Valdesvikskyrkan. Som står bakom och som ser och som inte är rädda för att satsa på det här. Och gå in i nya utmaningar. Jag skulle vilja tillägga också att vi är ju ödmjukt tacksamma för att kunna bygga den här kyrkan. Och också till alla som varit med och bidragit på olika sätt. För vi hade inga möjligheter att göra det egentligen. Nej. Men när man berättar för folk som inte är troende hur det här går till, hur folk skänker pengar utan att
Alltså, vissa har ju lånat ut utan ränta och vissa har ju skänkt bara pengar. Men det var ju egentligen inte möjligt att göra det här. Så att, alltså, tack till alla som varit med och bidragit. Det är helt fantastiskt. Ja. Det är Gud som står bakom allt. Absolut. Så är det. Jo, jag måste bara avsluta med en sak som jag tycker var härligt. När vi skulle arrangera den här tävlingen, sista tävlingen som vi skulle arrangera, så kände jag så att hur ska vi orka? Och jag är lite överaktiv ibland, va? Så det kan ibland bli lite mycket. Och så kände jag så att jag vet inte riktigt, om jag ställer nog in tävlingen. Och det var ju ändå SM, det var ett VM-kval. Och nu vet vi att en av tjejerna som är med i en surfklubb som jag också är ansvarig för, hon fick förmånen att komma till för-OS. Hon ska försöka kvala in till OS. Så det var ändå en ganska viktiga sak. Och det var många olympiska seglare som kom ner. Så det var väldigt intressanta ur seglingsperspektiv människor som kom då. Men jag höll på att ställa in tävlingen för att det har varit lite för mycket att ta. Så dagen innan så sätter jag mig och så ber jag så här: gode Gud, om jag ska göra den här tävlingen nu så måste du visa mig hur ska det här gå till. Och sen när jag kommer till kyrkan dagen efter, då kommer Jill då, en ny medlem och också surfare i vår församling. Så innan jag går fram till församlingen och säger att jag skulle behöva lite stöd, så säger jag så här: Peter, jag och min man vill vara med och hjälpa till att fixa tävlingen. Så hennes man Niklas var med och hjälpte till och fixade tävlingen då och gjorde det möjligt. Då. Och där tycker jag, kanske inget stort bönesvar, men det var ändå häftigt. Dagen innan bad jag och sen dagen efter så kom det här bara, wow, vi är beredda att hjälpa till. Liksom. Ni fick ändå bekräftelse att det här ska... Absolut. Absolut. Så Gud finns med. Absolut. Tack Jesus för det här vi har fått lyssna till väl. Tack att du har så många olika vägar som du vill nå människor. För att de ska hitta dig, finna dig och ta emot dig som sin personliga frälsare. Tack att det inte bara är inom vissa väggar, inom vissa ramar. Utan du är så vid i din både erbjudande och din rikliga nåd att kunna fånga upp människor. Tack för alla som är lyhörda och som vill tjäna dig. Som vill gå utanför ramarna som de gör i Vallersvik. Herre, välsigna församlingen där, både ung som gammal. Som ser att det finns mycket mer. Mycket många andra saker som man kan gå in i för att vittna om dig och få människor intresserade av att söka dig. Herre, välsigna Peter och hans dotter Milo i den verksamhet de står i Vallersvik och den här Cesar som också satsar inom ungdom och mission. Herre, tack att du ser vad de gör. Tack att du ger dem styrka och kraft för varje dag. Du vet precis vad de behöver för utrustning för att kunna orka med och stå starka och stadiga i den uppgift du har satt dem. Välsigna också Peter Popp, Herre, med sin musik. Tack för det samarbete som de har hittat, Herre. Tack att du har en plan för varje människa, oavsett hur vi är utrustade, hur vi funkar, så finns du där och har en plan för oss allesammans och du bereder vägen. Tack att du vill välsigna den här verksamheten. Låt fler få smak på det här och verkligen känna att det finns så mycket mer att uppleva tillsammans med dig. Och välsigna alla de äldre i kyrkan som står bakom det här. Som har sett, Herre, att även de kan vara med på ålderns höst. Att bidra med för att föra ut ditt evangelium på ett fint sätt. Tack Jesus att du låter hela din rika välsignelse bara strömma över dem. Och låt dem få bli till välsignelse. Och låt den här verksamheten växa i vårt land, Herre. Så att många fler finner vägen till dig. Välsigna dem så i Jesu namn. Amen. Amen. För jag avslutar med en. Ja, så. Varsågod. Då vill jag säga så här. Jag har varit i affärslivet länge. Jag har jobbat med försäljning, det är affärsutveckling, verksamhetsutveckling. Jag träffar väldigt mycket människor. Ibland kan jag känna att kristna tron är väldigt präktig. Det är så fint och perfekt. Men väldigt ofta brukar jag ta upp ett exempel ur Bibeln som är ändå ett av mina favoritcitat då. Jag brukar berätta lite sent på kvällen när alla är fortfarande i hyfsat bra kondition. Så. Och det är ju när Jesus kommer fram till de här männen som står i en ring runt en kvinna. Och då kommer de fram och så, vad gör ni? Vad gör ni här? Ja, men vi ska stena henne. Jag tror det var att hon var prostituerad, va? Ja, vi ska stena henne. Hon har begått synd. Vi ska kasta sten på henne. Hon är syndare. Och så kommer Jesus Jones fram, va? Cool som bara den och säger, okej, grabbar.
Alltså, ni som är fri från synd kan kasta den första stenen. Mm. Och jag tycker det är så bra, för att det är det kristen tro är för mig. Mm. Vi är alla syndare och Jesus förlåter oss för våra synder. Mm. Så att den bilden ser jag framför mig, hur de här männen, kanske någon kvinna också, helt plötsligt bara liksom lägger ner stenarna. Absolut. Amen. Amen. Mm. Fint, jättefint. Sån är Jesus. Sån är Jesus. Sån är Jesus. Mm. Ja. Tusen tack Peter. Tack så mycket. För ert deltagande idag, och jag hoppas att vi får träffas fler gånger. Det gör vi säkert. Ja, jag blev lite sugen på den där festen ni ska ha framöver. Jag tycker jag ska komma. Ja. Så vi får väl se om vi träffas även där. Absolut.